Good morning, everybody. Welcome to a new vlog. Today, okay, it's not international. Det är lördag, 20 mars. Alltså, shit. Snart är det liksom april. Alltså, 2021 går snabbt. Alltså, verkligen snabbt. Men det är väl ändå lika bra för att det är liksom, då hoppeligen blir corona snart över. Men vad heter det? Jag tänkte att ni skulle få hänga med på dagen. Jag är lite osäker på vad som händer. Jag ska i alla fall ha lite photoshoot, få till stan med mamma och sen ska jag vara med Ellen. Så, men ja, jag vet inte hur det blir. Vi får se. Ja, men jag vaknade just. Jag vet inte om jag sov klockan då. Den 11. Dels jag har ju då hår i sån här grej. Ifall ni inte kollar förra vloggen så kanske ni inte fattar. Men vi ska se om det blir lika lyckat som igår. Let's see. Okej, alltså det blev ju verkligen inte lika bra som igår. Eller inte verkligen. Det blev kanske inte lika bra. Alltså typ den där var lite för lågt ner. Behövde lite högre upp. Ja, men det här är nog bättre än. Men det kanske blir lite bättre sen när det blir lite så att det får ut den här tajtheten eller så. Ja, men kanske det blir bra ändå. Ja, man ser på det händerna att det var liksom lite högre upp igår också. Så man ser på den här. Ja, alltså de här lockarna är nog mycket bättre än det jag gjorde när jag hade blont hår. Då jag hade så här att det korsade över för det blev ju som så högt upp här. Så att nu är det här bättre än det. Men ja, jag tänker att jag ska byta om nu. Så jag är så taggad på att testa vad jag ska ha liksom fotograferat idag. I photoshooten. Det är typ 2-3 olika outfits jag skulle vilja ge. Men vi får se. Okej, det här hade jag ju planerat att gå först då. Men ja, jag vet inte vad jag ska ha först. För att jag skulle vilja ha liksom den här kavajen och ett par kostymbyxor och sen typ en topp och sen det skorna. Men jag vet inte liksom hur jag ska byta om då eller sånt sådär. Alltså det är som så mycket ombytande. I don't know. Alltså shit, se vad stor skillnad på mina ben och här. Och jag som inte ens gjort någonting. What the actual, det är så stor skillnad. Se vad färgen får bort här. Vad i hela. Okej, här har jag den här kavajen. Eller nej, inte kavaj. Den här kappan. Och det såg typ kind of good ut, eller? Ja, men jag vet. Men det är som ganska samma färg. Men ja. Men den här tror jag ska ta med också. Bara ta några bilder i. Den här visar ju då i någon vlogg sen. Och jag tror nog jag behåller den. För den är kind of nice ändå. Så det passar verkligen med lockigt hår. Skit nice. Okej, så där, nu har jag sminkat mig här då. Shit vad ljust. Alltså man ser verkligen ingenting. Jag vill hellre ta lite mer bronzer idag för att man ser ändå typ inte ens. Så, men nu så ska jag käka frukost och sådär. Ja, vi ska nog bry för snart. Men det ska typ börja regna idag. Så jag hoppas inte bry gör nu snart. Alltså shit vad nice. Alltså jag kom på bästa idén. Att jag bara liksom lägger upp den här klänningen så det blir som en topp så här. Och så har jag bara det här ovanpå nu. Så här har vi skorna och sådär. Så nice. Nej men alltså det här blir så coolt. Och sen, jag tyckte typ det var lite nice när det här kom fram så här. Okej, nu är jag här med Malfen. Och vi har haft outfit pics med den här först. Och nu så står vi här vid någon garagegrej. Som vi ska ta outfit pics nu också. Fast jag ska ha de här klackagrejerna. Nu ska vi liksom lägga på oss de här. Så bort med det skjul. Men det som är skit är att jag har lagt upp klänningen. Så nu ser det ut som en korv så här ifall jag tar fram det. Okej. Det där är större, ja. It's a wrap! Okej, så nu är vi stan här då. Och vi ska till instrumentarium och kolla mammas söj. Ja. Okej, nu har vi varit på, eller hade med glasögonen. Och det tog ett tag. Klockan är 15:30 nu. Och nu är vi utanför plantagen och ska gå in där. Och mamma ska ha några blommor. Eller några grönväxter.
Så vi ska och kolla på något sånt. Men alltså nu är man skittrött. Vad är det här? Lime-träd? Eller är det citron? Ja, citron. Oj, oj. Det var ju kind of snygga sådana grejer. Och så har man sån där i. Ja. Okej, här har vi första växten. En liten. Och sen så här har vi andra. Lite större. Och sen där har vi Martin. Oj, oj. Stress, stress, stress hörni. Ja, nu är klockan liksom 16:45. Ja, det var ändå. Ja. Så jag har varit hemma nu en kvart. Käka skitsnabbt. Lite hamburgare för att få någon mat i mig. Och nu så ska jag till Ellen. Fast alltså det var som planerat att jag skulle till Ellen redan. Vad var det? Att jag ska vara där vid typ 3 någonting. Men det tog så mycket längre allting. Det här med glasögongrejen så tog ju 1 timme och kvar. Men det var ju lätt värt ändå, för då fick mamma verkligen det hon ville ha. Och hon hann liksom, oj. Han liksom kolla utan, men vad fan? Men hur får jag av? Ja, så då har hon i alla fall kolla och se exakt vad hon vill ha. Och sen efter det så får vi bara till plantagen. Fast vi var inte där någon länge, men ja, sen hämtar vi mat. För att jag måste verkligen ha mat, alltså. Jag åt liksom bara 2 bröd innan vi får. Så ja. Men nu är jag på väg. Jag vet inte riktigt helt vad jag och Ellen ska göra. Vi ska ju inte göra något speciellt på det sättet. Men ja, och lockarna har typ farget nu. Men det är ju väldigt fuktigt. Alltså det regnar nu. Skitkonstigt. Det har inte regnat på skitlänge. Men vi får nu se hur dagen blir. Jag tror vi kommer typ chilla. Alltså jag är jättetrött också. Jag hann inte. Vi får ta om med det. Men kom in, kom bara. Välkommen in till mig. Oh, thank you. Jag säger nu. Auto. Nu. Nej. Nu ska vi iväg här. Ja, nu ska vi in i hennes master rider. Master rider, vad fan? Bilen är nu ju tvättad. Stolt. Ja, eller jag regnar. Ja, du menar så. Ja, man kan ju tvätta bilen på vintern, då är minus. Ja, det är sant. Vi har ingen garage. Ja, Alltså, du har ju bästa bilen för YouTube. Alltså Ellen, det här är ju bara betyder att du måste starta YouTube. Mitt att Chris skulle ju nästan ha gjort det. Jag vet, ni gjorde inte det. Nej. Alltså, tänk vad kul. People in Vasa, please. Please. Be with me. Genom through this experience. Här har vi en blocket annons. Ja. Okej, nu ska vi till staden igen. Det är typ 4:e gången för mig idag. Ja, det är nog bara att man rullar och på. Rullar på genom staden. Hej, där var vi och hemma. Nej. Nej, vi är landig. Du påminner på den här morgonrutinen. Så det var någon som bara, ja, du såg ut som en riktig sån här stadsbo. Och sen ser jag när du springer runt i skogen. Jag bara, ja, jag landar. Så ja. Ja, alltså fan. Nu var jag, alltså, varenda gång ska jag vara klädd så här. Nej, men. Nej, okej, det här har du nu. Ja. Tog en liten sån här. Och jag vet inte. Jag tog, jag ska välja en av de här. Men. Lika barn, lika bäst. Nej, men. Men jag tänker jag ska ha det som till nästa gång. Och för, okay. Ja. Jag har som öppnar det. Okej. Okay. Ska du ploppa här inne? Ja. Okej. Okay. Skål, mina vänner. Se nu. It's golden moment. Oj, oj, oj. Och nu måste du ju testa och se ifall det, du tycker det är god. Sup upp bubble. Shit, vad lite jag lämnar. Och så måste du göra så här. Och sen snusar du. Och sen. Vad har vi blivit? Vad är det här? Vad är det här för 60 plus? Nej. Men det känns som att vi har liksom livet. Du gör så här. Ja. På kanten. Åh. Det har jag lärt mig. Alltså, det, nej, men det där är nästan lite för mycket. Det ska bara vara på botten här. Men alltså det känns som att vi har livet under kontroll med det här. Nej. Inte sån här. Inte sån här när man har livet under kontroll.
Okej. Okej, vilken tar vi det här? Ska vi ta den här? Jag tar den. Ja. Mina lockar har helt varit bort typ. Men jag tänker vi tar det här. För att den här testar vi då Ellen fylld. Eller Ellen fick en sån här. Och den var riktigt god, så jag bara okej. Okay. Den har vi som basprodukt. Den här hade Elin på nyår. Men min sitter riktigt hur jag smakar. Det här, jag kan ju inte poppa skiten. Alltså bara ta i handen. Man får ha som i handen. Vänta, vänta, jag vill filma det. Det är inte på mig. Alltså det här, den kommer skjuta iväg min hand och så kommer jag tappa det här. Ja men. Det här är för läskigt. Men jag får det på film i alla fall. Oj, han var rädd. Så han var läskigt. Men man ser hur jag spragar. Oj, vi är inte van med den här skiten. Okej, okay, nu ska vi göra det här. Nej. Alltså snälla. Det här såg ju inte bra ut. Oj, oj, oj. Fint, fint. Jaha, fy fan vad det är. Det smakar skit. Det ser ju likadan ut. Ja, smakar det samma. Det smakar typ samma. Det smakar för fan exakt. Men det var lite, sötare. Var det? Jag tyckte det var tvärtom. Jo, i början var det sötare och så var det sötare sen, vet du. Det står logiken. Alltså det känns som att allt sån här smakar likadant. Men vad är grejen med att vi börjar tycka om att det smakar lite skit? Aj, aj, aj. Ja. Så nu så ska vi vara här och take some little Saturday och ja. Ja just det, du ska väl fixa dig eller? Ja. Ja, det är det som står på schemat. Ja, jag ska byta om nu. Jaha. Har du börjat se Paradise Hotel? Jo, jag har sett den här veckan. Okej, okay, tycker du det är bra? Alltså först så tyckte jag var skit första avsnittet. Men sen tyckte jag typ det var kul för det blev så jävla mycket konstigt. Ja. Okej, okay, så där nu har Ellen fixat sig klart här. Oh. Jag måste du ha med. Men yes, nu har vi här då våra glans. Och sen så har vi lite sån här julgodis. Polkagrisar. Ja. Och sen så har vi här Ellen har fixat. Det var inte jag som var så här som fixade. Nej. Men det ser nästan lite coolt ut när det är så där. Lite konstigt. Men ja, nu ska vi sitta här och dricka och lite så här. Vi ser på Leif och Billy. Ser på lite Leif och Billy. Men vi måste ju ta det ena. Det måste ni få hänga med på. Sen har vi tagit en mycket fin bild här. Det är jag. Ja. Ellen gillar närbilder, det har vi märkt i det här laget. Okej, okay, kan vi ta det nu? Nej. Vet du vad man kan göra så här? Att man kan vara på filter efter. Jo, jag vet att jag var, men jag hittar inte bra filter. Det är bara sån riktigt, bara typ hela bilden blir blå. Och sen här har vi lite snö. Den här. Och du får inte klotte här, det är blåbär. Ja, okej. Okay. Oj, fan. Men ett glas är hon under. Mäckar mycket, här är vi. Nej, det gjorde ju inga skillnader. Jo, men vi... Nej, men jag bara håller i, okej. Okay. Nu jävlar. Nu kör vi en extra till Leif och Billy. Skål för Leif och Billy. Skål. Men jag kan inte göra det här, jag kan inte få så mycket i min mun. Alltså jag måste... Vad är det för jävla ljud? Så här gör man. Jag kan inte ha ett svälj. Men ja, nu ska vi sitta här och snutta lite. Skål. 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 Lite bättre. Lite bättre. Vi måste släppa på det. B. Skål mina vänner och ha en trevlig kväll. Lite bättre.